Tjena sammans, Hugo Jansson här. Och välkommen till Roblox. Pokémon Go. Jag vet att alla spelar det nu för tiden. Så att även jag och i verkligheten. Alltså det är i mobilen det verkliga. Så jag också Team Waller, så jag väljer det här med. Så vi bara testar helt enkelt. Jag vet inte riktigt vad man ska göra. En burk, okej. Okay. Pizza. Pizza! Pizza! Selfie stick. Vad coolt! Varför ska man ha det i Pokémon Go? Nej. Inte fly. Okej. The best trainer is... Okej. Aha, det är Pokémon bara... Vilket jävla ljud. Fångar den? Hur vet jag det då? Run. Aha, okej. Okay. Shop. Help. House. Kamera hus. Shop 2. Pizza! Vad är det här då? Ding dong. Dang. Pokémon Go, okej. Okay. Okej! Okay. Okej. Okay. Kan man inte klicka på... Okej. Okay. Det är okej. Okay. Vad är det här? Jävlar vad de flyger. Okej, nu ska vi ut på Pokémon-jakt här. Hur långt kan man zooma ut? Ja, man kan zooma ut en bit. Var fan ser man Pokémon? Pizza. Eller måste jag kanske ha... Nej. Kan man göra något med... Nej, okej. Okay. Jag menar, jag ska ha sexan. Det är ett pokestopp. Nej, hur tar man bort den? Okej. Okay. Ingenting. Aha, okej. Okay. Bye. Ah, okej, okay, det kostar riktiga pengar. Så det är okej. Det verkar vara ont om Pokémon. Där är en Pokémon. Yeah. Okej. Okay. Ja, fånga. Hur vet jag om jag fångar den då? Ja, just det. I Pokédexen. Okej, okay, jag fångar den. Gitt. Finns det i vattnet, kanske? Jag vet inte om det gör det. Nej, kanske inte gör. Man kunde la runda. Ja, kunde man. Vi får helt enkelt gå runt här. Undrar om man kan kläcka ägg och grejer. Oj, vad var det? Nej. Men varför... Jaha, den... Nej. Varför slutar run-grejen då? Jaha, man kanske inte kan springa. Den har jag redan, men om jag fångar den igen då? Kanske jag inte kan. Okej. Okay. Eller? Vad har hänt med... Har jag slut på pokébollar eller vad? Nej. Eller är det delay på den kanske? Ja, det verkar det vara. Varför kan jag inte... Okej. Okay. Man kan nog kanske inte fånga dem om man har fångat då. Men det verkar vara delay på... Vad är det här då? Det här är en Pokémon. Tror jag. Ska vi se. Det är det nu! Det var en unge! Vad fan? Okej, upp. Det är en unge eller ingen Pokémon?
Fånga ungen. Kan, var, jag vill springa. Här är till Pokestopp. Ja, jag ska också använda den. Oj, jävlar! Så långt vill jag inte komma. Vet jag. Kan de vara i hus, kanske? Inte på pojkarnas, inte på flickornas. Inte här inne. Det är dåligt gjort. Jag kommer inte ut genom dörren. Så. Okej. Okay. Oj, jävlar vad fort jag åker. Ja, det gick sönder. Ja, men du. Okej. Okay. Aha. Pizza! Jaha, man kan köpa hem och grejer. Nej, nu köpte jag den här. Vad jobbigt. Vilket jobbigt hus jag håller. Det här mitt i smeten. Kommer jag aldrig hitta igen. Har jag några pokémala? Eller Pokémon hemma? Eller? Jag har bästa dörrarna, verkligen. Ja, men jag vill inte vara, jag vill inte vara här. Jag vill fånga Pokémon. Är det? Nej. Satte jag mig där. Vi tar den här igen. Okej. Okay. Jag vill ha ont om Pokémon på den här. Där! Där var det. Där är en Pokémon. Det är Drowsy. Nämen! Hörru! Jag ville. Okej, okay, på den här verkar tiden bara en kunna fånga den. Pokémon. Det är dåligt. Det är fett dåligt tycker jag. Men jag vill runna. Alltså det verkar de ha seg delay på skiten. Det tyckte jag inte var bra att de hade... Det. Jag vill ha den! Jag... Yes! Fan vad grym jag är! Fick jag? Jag måste bara kolla. Yeah! Yeah! Så man måste typ bara... Är det en Pokémon? Eller varför det? Var det en Pokémon? Eller vad fan var det som... Nej okej, okay, det kanske bara var någon som simmade. Huh. Ja, det är en till sån. Jag ska testa fånga den. Nej, det går inte. Åh! En Charmander. Yeah! Charmander! Jag fick den, sorry dude. Ledsen. Runna. Vi ser. Det är en jävel som står där uppe. Kan jag få? Gimme. Man måste vara typ på alerten hela tiden här, för att kunna få en Pokémon, verkar det som. Vad är det? Jaha, det är någon person. run. Donk. Ja, just det, Pokébollen. I have Pikachu! Åh! Duktig du är då. Righting. Yeah. Please.
Gimme Charlie Chad. Bli stoe. Och? Det verkar vara rätt segt. Men det är ändå rätt kul att det finns. Jag har liksom hittat... just det, jag har hittat 4. Där har vi lika samma, va? De kanske spanas i samma områden. Som de bara spanas där kanske. Eller? Men ja, fan. Eller kan de spanas överallt? Det undrar ju jag. För ena spanas ju liksom spanades liksom uppe på huset här. Det verkar inte vara helt omöjligt. Vad hittar han? Nej. Ja. Det kan man klä ut sig om man vill. Men. Jaha, det är det som ploppar. Jag undrar hela tiden vad fan är det som ploppar hela jävla tiden. Det var det då. Men... Oj, oj. Springa. Hunk. Dunk. Det. Nej! Spjuver! Jag vill också ha en Pokémon. Jag har ingen Pokémon. Men det behöver inte de andra veta. Run. Vad gör de här undrar jag? Det är som de bara lyser när man går på dem. Mycket underligt. Oj. Fan, jag kastar bollar och grejer med mig. Oh, vilka finns det ens fångar? Det finns många. Men det finns bara den här lilla ön vi är på. Så jag tänker liksom, det borde ju ändå finnas mer än vad fan. Än det här. Han digger. Det var nice. Please, tack. Run. Fan. Spring. Ska se. Fan också. Vad är det som ligger där? Är det en Pokémon eller? Yeah, det var det. Men vad var det? Okej. Okay. Ballwag. Det var nice. Så de kan spånas i vattnet. Nu vet jag det. Men om de kan spånas in i hus. Pizza! Vad händer om man äter pizza och dricker? Det kanske inte händer någonting. Men hallå. Mudkip? Va? Mudkip är ju för fan inte ens med i Pokémon Go. What? Pizza! Men som ni såg på den där vattentypen så var den ju...
var ju för fasiken precis på ovan. Ovan så att den syntes. Undrar om det finns Pokémon liksom på längre ner. Alltså. Det är så jag menar. Okej! Så man kan simma ut över kanten. Härligt. Men man kan, ja, ofta man bara kan ändra team sådär. Ingen är Team Instinct. Det är som vanligt då. Nej, jag ska. Ska vi se. Är det någon kan spana sig de här typ? Alltså jag vill bara putta ner den här. Dunk. Run. Ja, spela igenom hela det här spelet. Det tar ju en stund kan jag lova. Sätter på sig ett par briller. Snor dem. Jag springer ut från... Vad är det? Ja, okej. Dug bort... Yeah, sån här kan man... Bort hela... Jag raka om mig hela håret. Vänta. Jaha, nu låter man bara... Okej. Det är en Pokémon, det är en Pokémon. Jag ska ha Pokémon. Ah, okej, det är den. Vadå? Jaha, jag har... Har jag den redan? Fångade den förut? Var det jag som fångade den förut? What? Knep. Man. Vart var mitt hem nu igen? Där borde jag. Varför ska man ha ett hem då? Finns det liksom någon anledning att det ska finnas ett hem? Liksom, ja men nu går jag och lägger mig med benen i luften. Eller jag går och lägger mig här. Åh jävlar, här kastar vi bollar kring oss. Okej. Nej, det är segt med Pokémon, det kan jag lova. Man får typ spela på en ensam server. Och så bara låta alla spåna eller någonting. Ska vi se om vi kan hitta en till. Det borde vi kunna. Tycker jag. Eller hitta kanske vi gör, men fånga en till. Oj. Jag vet inte, det låter som att folk fångar Pokémon hela tiden. Eller så är det ballong som sprängs kanske. Det är svårt att höra skillnad. Jag ska lyssna på det här ljudet. Nej, okej. Okay. Det var inte samma ljud. Så det är folk som typ fångar Pokémon hela tiden. Utan mig. Är det? Men vad fasen? Runner. Åh, det är en Squirtle! Yeah! Vi hittar Squirtle. Skulle vilja hitta Bulbasaur också. Har ju hittat alla. Inte alla, men alla börjar på gång. Han sa att han... Jaha, de ligger okej. Okay. Ja, okej. Okay. Vi får gå för den här gången. Okej, okay, jag vill hitta Charizard. Jag vill ha Charizard. Ge mig Charizard. Så please, den där lilla grejen där stör mig som... Fasen. Kolla vad jag ser. Aha. Ingen har sett den. Psst.
Yeah! Fast det är en ful Zubat. Men ändå! Ja, det kanske finns Pokémon i luften också. Kanske därför man kan flyga flygplan, håller jag på att säga. Men det är ju ballong. Ballong. Det är kanske därför man behöver... Nej, man kan inte kasta bollen i luften. Hmm. Knepigt. Dunk. Ser vi något vatten-Pokémon eller? Nej, jag är dåligt med det. Pizza! Pizza! Varför kan man ha, varför går man ut med pizza och läsk? Det är inte det att man blir hungrig på det här, va? Det står choose your favorite team and start your adventure. Jag har redan börjat. Ska inte typ texten försvinna när man typ väljer lag, tycker jag. Fast nej. Ge mig en Charizard. Kom igen. Bara en. Men man kan bara fånga en. Ja. Ge mig en då. Kom igen. Eller kan man fånga på rantallarna eller? Det är Noddish. Vad kul. Nej, jag kan gå iväg fast jag ser pokébollen. Sorry, jag har redan fångat Oddish, okej. Okay. Eller ett blåbär. Det är lite blå. What? Jag satte mig. Jag såg en pokéboll här buggandes. Jag vet inte om ni han ser det. Knep. Eller så var det bara någon som kastade den. För att det såg ut som det var typ flöt på. På vattnet! Ja, men Charizard. Alltså? Kom igen. Kan jag? Och Charizard. Då ser någon annan som, nej, Charizard väl typ dyker upp och så bara, nej. Sorry. Jag är ledsen. Fuck you, fuck you. Det där var den lilla bebisen eller något sånt. Run. Hej. Har du någon som vill in där? Anyway, okej, de fångar den såklart. Choklad. Jag menar, förlåt. Kom igen. En till. Jag har redan sagt, men kom igen, en till. Kom igen då. Nu är jag inte hård. Kom igen. Ge mig ett lockägg. Nej, jag sitter ju Charizard i lekparken. Åh! Oh, yes! Kan man gå in här? Nej, jag måste... Så de kan spåna sig i affärer. Det fick jag reda på nu. Hej då. Oh yeah! Så de kan spåna sig affärer. Little playmate, stay care. Va? Aha. Ja. Det får vara bra med det här nu. Ska kolla vilka vi fick. Charmander, Squirtle, Zubat, Diglett, Weedle och Dish. Den kommer jag inte ihåg vad den hette. Paras, just det. Paras, något sånt. Poliwag, Weeping Bell och fan heter han? Ja, just det, Slowpoke. Så är det Slowbro. Utvecklingen där. Just det. Så är det. Ja, men det var... Åh, oh, yes!
Jag gillar faktiskt den Pokémonen av någon anledning. Jag vet inte. Varför lägger de inte i ordning? Jättejobbigt. Bellsprout gillar jag faktiskt av någon anledning. Eller hela den här släktet gillar jag, tror jag. Inte vet jag varför. För det gillar inte någon speciellt särskild Pokémon-familj. Frågetecken. Vad är det? Är det en hatt? Ja, det var det. Ja. Skriv vad ni gillar. Skriv vad ni gillar och så... Så gillar ni vad du tycker. What? Please. Stopp. Nej. Skriv vad ni tycker och gilla om ni gillar det. För fasen. Och det kommer säkert komma mer Roblox i framtiden. Jag har en till Pokémon-grej jag vill spela in. Bara att det går inte att spara och den tar lite längre tid. Det är gameplay. Aha, just det. Jag är en Pokémon. Bitch. Oh, jag menar, förlåt. Så att Roblox kommer nog komma mer utav. Bara att... Ja, den drog. Ja. Så att... Yeah! Ha det.